När landets statsminister skjuts ner på öppen gata förväntar vi oss att mordet utreds förutsättningslöst och med bästa kompetens och att allt görs för att finna mördaren. Det har nu gått 9 år sedan mordet på Olof Palme. Det är fortfarande ouppklarat. Det blir allt tydligare att oförklarliga och allvarliga misstag har begåtts under utredningens gång. Därför ska en ny kommission nu syna utredarnas arbete. Vi kan ikväll avslöja nya uppgifter om den krets av poliser och militärer som har undgått palmutredarnas granskning. Men vi ska också syna den tekniska delen av mordutredningen. När det gäller mordvapnet. Med vilken säkerhet kan man som polisen säga att mordvapnet var en revolver kaliber .357 Magnum? Kulan gick bakifrån framåt med ingångsöppning på ryggen, genom ryggraden, genom bröstkorgen och med utgångsöppning på framsidan av kroppen, det vill säga på bröstkorgen genom bröstbenet. Gärningsmannen lyckades att träffa bröstkorgens vitala organ och det framkallade en sån blödning att han var ögonblickligen död. Här är kulorna som hittas då i samband med mordet på Olof Palme. Det här är ju då en kula av en typ som kallas för metal piercing. Den är alltså avsedd för att penetrera hårda material som stål eller annat. Och om man nu är professionell mördare och ska ge sig på någon som då man väntar ska ha kroppsskydd på sig, ballistisk kroppsskydd, en väst, då väljer man en sån här kula naturligtvis, för att den här kommer att penetrera ett kroppsskydd, även ett ganska avancerat sådant, medan däremot en annan kula av deformerande typ till exempel skulle stoppats av kroppsskyddet. Det har ifrågasatts om det var rätt kulor som hittades på Sveavägen. Kulan som antas ha skjutits mot Lisbeth Palme hittades morgonen efter mordet tvärs över gatan av en privatperson. Kulan som antas ha dödat Olof Palme hittades först ett dygn senare. Trots att blodstänket från Palmes kropp var riktat snett in mot Sveavägen och kulan bör ha lämnat hans kropp med 200 meter per sekund hittades kulan bakom pelaren 8 meter från mordplatsen. Men blyet i de upphittade kulorna visade sig vid en isotopundersökning ha samma sammansättning som blyet som blev kvar i Lisbeth Palmes blus och i Olof Palmes skjorta. Det gör det troligt, om än inte helt säkert, att det är rätt kulor som man har hittat. Det vi vet nu är att mordvapnet med säkerhet är en Smith & Wesson, en revolver kaliber .357. Det finns en viss osäkerhet, närmast statistisk sådan, men det är av utan betydelse i spaningsarbetet. I 9 år har mordutredningen följt det här huvudspåret när det gäller mordvapnet. Och det är revolverar i kaliber .357 som har tagits in och provskjutits hos Stockholmspolisen och här hos Statens kriminaltekniska laboratorium i Linköping. Men slutsatsen om mordvapnet bygger på ett antagande som kan vara felaktigt. De här kulorna, vi har också kollat det, de här kulorna har ju bara tillverkats för aptering på fabrik i .357 Magnum. De säljs alltså inte i lösvikt, så man kan inte köpa enstaka kulor och göra hemladdning i .357 Magnum. Kan man inte flytta över dem då? Ja, det kan man givetvis göra. Det förutsätter ju en massa manipulerande. Vill jag förväxla eller förvilla i det här fallet polisen, då skulle jag just välja en sån kula också. Därför att den här har bara laddats i kaliber .357 Magnum. Men den kulan går i princip att skjuta i många andra vapen. Som man nu alltså inte alls har letat efter. Och för att visa det så har jag här tagit fram 2 hylsor. Det här är bara några exempel. Här ser ni 2 stycken hylsor som är likadana, men de är olika långa. Och den ena är alltså en .357 Magnum-hylsa som den här är hämtad ifrån. Det andra är en .38 special som är en annan revolverkaliber. Samma diameter på kulan,
Så en kortare hylsa. Och den kulan kan man sätta in i på samma sätt, bara i den. Hälla över krutet och sätta in kulan, så får man alltså en patron som går att skjuta en annan revolver. För att visa så har jag också här två revolvrar. De kan se ut på många olika sätt. Det här är en 357 Magnum. Det här är en 38 special. Och den här som är 38 special. Normalt kan man alltså inte få in en sån här Magnum-patron i den. Så. Men om man, den sticker alltså ut lite grann. Men om man istället gör så att man kortar av patronen genom att stoppa den i en annan hylsa, så det bara stoppa in den och skjuta. Dock vill jag påstå att det kan vara mycket farligt, därför att man kan spränga bössan. De är inte gjorda för det, men de tål det antagligen. Möjligheten att en kaliber 38-revolver kan ha varit mordvapnet och inte en 357 Magnum har varit väl känd i vapenkretsar ända sedan mordet. Jag har väl undrat varför man har, som sagt, bara sagt att det är en 357 i och för sig, eftersom jag ser fullt möjligt att man skulle kunna skjuta till en 38-revolver. Man skulle kunna skjuta den kulan i en kaliber 38-patron lika väl som man har kunnat ändra en kaliber 38-revolver till 357. Jo, men det måste ju vara de här kriterierna som är uppfyllda då, att man har satt in den i en patronhylsa som har samma tändsatssammansättning. Men kan inte mördaren ha gjort det? Det kan ha gjort det, men då måste han ju veta sådana saker. Alltså det, Anders Lindström vid Vidfors vapenhandel ska nu visa oss hur lätt det är att ladda om en kula från kaliber 357 till 38, om man kan sina saker. Nu lossnar kulan där. Ja, där ligger kulan och allt krutet. Nu stöter jag ut den oskjutna tändhatten. Från hylsan? Ja. För att sedan sätta in den i det verktyget. Och sedan sätta in den i en förberedd 38-hylsa utav ett helt annat fabrikat. Man gjorde den bedömningen att det var skjutet med en fabriksladdad patron. Man har ju tittat på krutsammansättningen, man har tittat på sammansättningen ifrån tändhatten. Allt det stämmer med Winchesters fabriksladdade ammunition 357 Magnum. Men om man byter över, flyttar över tändsatsen, tändhatten och krutet till en 38-hylsa, då följer ju det med. Ja, tändhatten kan du inte flytta över. Det kan du inte. Nej, det går inte. Du får inte låsa den. Du kan inte flytta den från en patron till en annan. Men det har vi gjort. Ja, samma tändhatt. Ja. Tryckt ut tändhatten så att den är i ny hylsa. Ja. Ja, det är klart att det går. Det är riskabelt naturligtvis, men... De tyckte inte alls det var riskabelt som gjorde det på Vidfors. Tryckte de ut tändhatten ur patronen inifrån? Ja, de slog ut tändhatten och satte in den i den andra hylsan. Tändhatten? Ja. Ja, det skulle jag vilja se först, men okej då. Du har aldrig provat det? Nej, det har jag inte gjort. Så det går alltså att flytta över tändhatten från en hylsa till en annan? Så. Ja, visst. Det är inga som helst problem att göra det. Det finns ett speciellt verktyg för det. Tändhatsuttag, avskjutna tänd, alltså icke avskjuten tändhatt? Ja, visst. Okej. Okay. Det skulle jag vilja se först innan jag tror det. Men säger du att det är så, får vi tro på det. Hur många har den här kunskapen? Det är vanligt. Jag kan nog säga att de flesta som skjuter med enhandsvapen och håller på med handladdning skulle utan problem klara av att göra det jag gör nu. Så nu häller du över krutet i den här andra hylsan? Nu klarar jag över det här krutet i en vanlig 38-hylsa. Du kan ta det mesta krutet då? Ja. Så allt krut följer med. De verktyg Anders Lindström använder här finns och fanns 1986 bland tusentals hobbyladdare runt om i landet. Sen sätter jag tillbaka kulan i det här verktyget. Är det inga märken där på kulan så det syns att det är gjort? Nej, det blir inga märken på den här kulan. Där har vi nu en 357 laddad 38 patron. Men ändrar det ditt tänkande då? Då kan man flytta både tändhatt och krut och kula. Jo, kan du flytta tändhatt, krut och kula, då får du samma sammansättning som det som finns i kläderna och så. Det är klart, det får du. Och det har vi gjort. Ja. Och vi har skjutit med det. Mm.
Då har du en annan möjlighet alltså att skjuta med en 38. Ja visst, då kan du få samma resultat när du analyserar krutet, innehållet i tändhatten och kulan. Och då kan du inte skilja kulan ifrån om den har kommit från en 38 eller en 357 hylsa. Nej, det kan man ju inte göra. Jag har faktiskt vid flera tillfällen talat med många om det här, att det är ju en enkel sak att skjuta den i många andra vapen. Och då har man kanske letat efter fel vapen. Har du talat med polisen om det också? Ja, vid flera tillfällen har jag nämnt det till olika utredare som i andra frågor har kontaktat mig. Men man har alltid sagt att man är i princip säker på att det är en 357 Magnum. Jag vet inte hur de har kommit fram till det. Ja, om man tittar på skottskadorna, penetreringen av ryggraden och alltihopa det här. Spåren på kulan efter det att den har lämnat kroppen och så. Det tyder på att den har haft en relativt hög restenergi kvar. Och när den har rekogiterat och träffat andra hårda ytor. Och det gör det att skulle den vara skjuten ur en 38 special, men för den då normal hastighet, så skulle man inte få den här omfattande skadorna på kulan. Men har ni provat det? Ja, det finns ju, du menar om vi har laddat ner och provskjutit? Nej, det har man inte gjort. Varför inte? Det vet jag inte, för att man bestämde sig ju ganska tidigt för att det här var en fullhastighetspatron då för 357 Magnum. Med ledning av allt det här då. Här har vi skjutlådan. Där vi har två halvtums bordskivor. Som får markera ryggrad. En bordskiva får vara bröstben. Så har vi upplött telefonkatalog. Som får vara kroppen. Om vi tar två halvtums bordskivor som ryggrad. En upplött telefonkatalog som mjukvävnad och en bordskiva som bröstben. Vad säger du om det? Ja, det låter ganska rimligt. Det skulle kunna ge ungefär rätt effekt. Det borde det göra. Vi skjuter nu först en fabriksladdad 357-patron med en 357 Magnum-revolver. Alltså så som utredarna antagit att mordet gick till. Att den går igenom och den har kommit bort här till första kulfånget, genom andra, inte till tredje. Så den är i här. Här inne är kulan, mellan andra och tredje kulfånget. Vi ska nu skjuta den omladdade kulan i en revolver kaliber 38 och se vilken effekt den får. Kaliber 38-revolverar är och var minst lika vanliga som 357. Den går genom kroppen, här genom bröstbenet, genom första fånget, genom andra fånget också, här, där det gamla hålet. Och den hamnar också här i, se var den hamnar någonstans i katalogen. Där har vi den. Så den kom till samma ställe, alltså mellan kulfång 2 och 3 som den originalpatronen. Och vi har prövat med att ladda om en kula och det gick, den fick ungefär samma kraft som en 357. Klockan är den i kronograf också. Ja, vi såg hur långt den kom, vilken effekt den fick. Ja, men det är en väldig skillnad. För att du bör alltså ha de hastigheterna som den här patronen genererar för att få samma skottskador. Det är också en bild som i det hela, när det gäller energiavgången. Sonny Björk tror alltså inte att det blir samma hastighet på kulorna. Vi åker ut och provar i försvarets forskningsanstalts anläggning utanför Stockholm. Det här instrumentet visar hur lång tid det tog för kulan att gå mellan de två fotocellerna i kronografen. Med en formel räknar nu FOAs personal ut kulans hastighet. 392 meter per sekund.
Ja, vi vet ju bara det att om man skjuter en sån här kula då i en 38 specialpatron får man ju mycket, mycket lägre hastighet på kulan. Är du säker på det? Ja, det får man. Utifrån vad säger du att hastigheten blir mycket lägre på kulan. Hur hög blir den jämförelsevis? Har ni prövat det? Nej, men jag skulle gissa på att den blir bra mycket lägre. Är det en gissning då? Eller? Ja, det är en gissning. Jag har inte de där siffrorna aktuella i huvudet, men om du skulle ladda den i 38, då kommer du ju inte upp kanske mer än i mellan 250, jag säger, ja, mellan 250 och 300 meter per sekund kanske. En annan metod som gör det möjligt att mordvapnet var en 38-revolver och inte en 357 ska vi nu se. Det följande är också enligt Palmeutredarnas vapenexpert omöjligt att utföra. Går du inte runt i, den sticker ut vet du, fram till i trumman. Jag vet inte om det är giltigt för alla vapentillverkare, men på smittarna så går det inte va? För att då blir patronen för lång, kulan sticker ut alltså genom patronläget fram till trumman. Ja, det har kollat. Så, klart. Enkelt. Men inte riktigt lagligt. Den som visar oss de här enkla handgreppen med en 38 Smith & Wesson är Lars-Yngve Ekström, Lye, en av Sveriges främsta vapenexperter med egen frågespalt i en stor jakttidning. Den kammaren är alltså kaliber 38. Där går alltså patronen inte in som du ser. Det är alltså den lilla skillnaden där, det var någon millimeter för att man ska få i den. Och då har vi då borrat upp ett kammare här där den går fullt in. På det här sättet kan man alltså skjuta en fabriksladdad 357-kula i en 38-revolver. Men det är inget att rekommendera om man inte vet vad man sysslar med. Den gick genom bröstbenet. Genom första. Genom andra. Mellan andra och tredje hamnade den. Och cylindern, ja, nu, vad händer? Ja, man ser sig i trumman helt oskadd. Det händer ingenting med den? Inte det minsta. Så det går att skjuta 357 Magnum ammunition med den här trots att den är 38? Ja, man borrar upp den då. Alltså. Och kraften i kulan, den såg vi, den var ju samma. Samma som på 357. Men syns det då inte på kulorna om de är skjutna ur en 38 istället för en 357? Nej, det gör det inte, för piporna är likadana inuti. Men för att testa det begär vi en analys från Statens kriminaltekniska laboratorium, SKL. Vi skickar tre kulor till dem. Dels den kula vi laddade om från en 357 till en 38-hylsa. Dels den som Lye sköt i den uppborrade 38-revolvern. Och dels den vi skjutit med i en 357 Magnum-revolver. Kan SKL se någon skillnad på dem? Av svaret vi får ser vi att det kan de inte. SKL drar slutsatsen att alla tre kulorna är skjutna i en revolver 357 Magnum. En liknande slutsats som efter mordet på Olof Palme. Den kan ha varit lika felaktig då som det var nu. Ja, man tittar på de kriminella kretsarna, om man utgår från att det är sådana, så det vi ser i dagligdags så är det väldigt ovanligt med att man pysslar just med den här ändringen av vapen då, i brottsliga sammanhang.
Det händer ibland, men inte ofta. Men de som sköt Palme, utgår du då från att det är de vanliga kriminella kretsarna? Ja, jag utgår från att vi vet vem det är som har skjutit Palme, men det är en annan sak. Va? Men menar du att ni vet vem det är? Ja, det finns ju en person som är dömd för det. Christer Pettersson? Ja. Så ni utgår från att det är han som måste skaffa fram vapen? Ja, nu intervjuar du mig. Jag utgår från att det är han som har gjort det här. Christer Pettersson friades i hovrätten 1989, men även därefter har palmutredarna hållit fast vid teorin om den ensamme gärningsmannen. Grundat på gissningar och lösa antaganden har man bestämt sig för ett mordvapen kaliber .357 Magnum. Kanske har man därigenom missat viktiga tips om andra vapen. Och kanske har den förutfattade meningen om hur mordet gick till gjort att man missat att utreda tips som pekar åt ett annat håll, som pekar in i de egna leden och gäller personer med goda kunskaper om vapen och ammunition. I juli 1988 gjorde tullkriminalen husrannsakan hemma hos vapenhandlaren Ö på Högbergsgatan i Stockholm. Anledningen var att Ö hade varit med om att smuggla avlyssningsutrustning åt Ebbe Karlsson inför hans privata spaningar mot PKK. Ö föddes i Finland men flyttade till Sverige som barn. Han var fram till hösten 1986 polis vid Norrmalmspolisen i Stockholm. Under de sista åren var han utlånad till Rikspolisstyrelsen som expert på vapen och skottsäkra västar. Tullkriminalens protokoll visar att man i lägenheten hittade en stor mängd vapen och ammunition. I Ös lägenhet hittade man bland mycket annat en fabriksladdad kula av samma slag som dödade Olof Palme. Ett vykort från en vän till Ö som satt i redaktionsledningen för en högerextrem tidskrift. Och 13 stycken fotografier tagna på olika platser. De flesta föreställde Ö. I Ös bostad hittades också en pärm med en matrikel över en liten skytteförening med 7 aktiva medlemmar som bedrev övningsskjutning en gång i veckan. Protokollet binder samman en rad personer som figurerat i olika roller kring mordet och mordutredningen och som hade ett gemensamt intresse, vapen. Ordförande i föreningen var Ös affärskamrat G. Tillsammans hade de företagen Strateg Protektor och Strateg Defendor och sålde civil och militär vapen och skyddsutrustning. Vid tiden för mordet hade Ö och G ett annat litet företag ihop, IC Security, i en enrumslägenhet här i korsningen Regeringsgatan David Bagares gata. Det var just i det här kvarteret Olof Palmes mördare försvann som uppslukad av jorden ett par minuter efter mordet. G var ordförande i skytteföreningen. Han var före detta militär och arbetade några år som vapensäljare vid Förenade Fabriksverken. 6 veckor före mordet på Palme började han en anställning som säkerhetschef vid Televerket Radios östra kontor i Stockholm. Därifrån kontrollerades och övervakades all radiotrafik i Stockholmsområdet. Där var han kvar i sammanlagt 7 veckor. Sista veckan, veckan efter mordet, var han sjukskriven. Han efterträddes på posten som säkerhetschef av Ö, som var kvar i 6 månader.
Under 1986 upprätthölls alltså den högt skyddsklassade tjänsten som säkerhetschef vid Televerket Radios östra kontor av G och Ö. En av de poliser som var med i skytteföreningen var D. Om D hade det tidigt kommit in tips till palmutredarna om att han var högerextrem och vapenfixerad. Tipset utreddes aldrig. Vid tiden för mordet bodde D i samma korsning Regeringsgatan David Bagares gata. D var skjutinstruktör och försvarsutbildare inom polisen. Sin ordinarie tjänst hade han i en piketbuss vid Södermalmspolisen. Minuterna före mordet parkerade han om sin privata bil på David Bagares gata och for sedan med piketkollegorna bort från platsen sekunderna innan mördaren kom dit, enligt hans egen version. Poliserna i bussen reagerade sedan blixtsnabbt på larmet och for utan att vara anropade till mordplatsen där de så när var första polisbil på plats. De och tre av hans kollegor sprang sedan längs mördarens flyktväg och strax därpå lämnades D ensam in till sin parkerade bil. Det var just bredvid den bilen som ett vittne minuterna dessförinnan gjort den sista iakttagelsen av mördaren. En annan av skytteföreningens medlemmar var polismannen K. Han kom att spela en annan roll i mordutredningen under det första året. K och Ö ingick i slutet av 70-talet i den piketgrupp vid Norrmalmspolisens A-tur som blev ökänd för sina extrema militäriska metoder. De 7-8 poliserna var handplockade av befälet. De flesta var reservofficerare. De spelade marschmusik i bussen. De spanade från hustak och kommunicerade över radio med kodade meddelanden. Men gruppen var alltför extrem. I början av 80-talet upplöstes den och befälet förflyttades från Stockholm. Under åren 1983 och 84 deltog Ö och K vid de polismöten i en festvåning i Gamla stan som ordnades av en kollega vid Norrmalmspolisen. I mars 1984 fick Olof Palme en föredragning om mötena av dåvarande Säpo-chefen Sven-Åke Hjälmroth. Inom Stockholmspolisen vid vaktdistriktet, det vill säga det som är på Norrmalm, så fanns det då ordnades det sammankomster som hade alldeles en klar nynazistisk prägel, där man hade noterat då 11 stycken sådana sammankomster i varje fall. Det tyder på att man följde verksamheten naturligtvis. Att det här skedde, det var föredrag vid middagar och att det var ett 25-tal personer närvarande vid de här middagarna. Och ytterligare en sak som i varje fall noterade var att man gjorde nazisthälsning vid dessa möten. Var det helt klart att det var nynazistiska möten? Ja, det var i varje fall den uppgift som Sven-Åke Hjälmroth gav, så det hade vi ju ingen anledning att betvivla att det förhöll sig på det viset. Var Hans Holmér informerad om det här? Länspolismästaren i Stockholm? Det kan jag inte säga, och det, men eftersom både Hjälmroth och Roman var närvarande så kan man väl utgå ifrån att även Holmér var informerad, men det sades ingenting om det, och det, jag har i varje fall inte noterat om ni ställer någon fråga om detta. Men skulle du kunna tänka dig att inte länspolismästaren kände till vad som pågick i hans eget område? Det vore väl kanske något besynnerligt. När Hans Holmér efter mordet skulle ha livvakter vill han inte ta dem från de ordinarie livvaktstyrkorna vid Säpo eller Stockholmspolisen. Tre av hans livvakter plockades istället ut bland de polismän som deltagit i nazistmötena i Gamla stan och som fanns med på Säpos lista över deltagare. Ingen av dem hade utbildning som livvakt. K var den första av dessa som fick förfrågan redan dagen efter mordet. Något konkret hot riktat mot Holmér kunde aldrig redovisas. Men Holmér omgavs av dessa poliser dag och natt under hela det år han ledde mordutredningen. Genom sin placering tätt inpå Holmér fick livvakterna närmast total insyn i mordutredningen, även det som skedde i Palmerummet. Enligt Hans Holmér hade K visat intresse att hjälpa till i utredningen redan någon timme efter mordet.
Enligt Holmer ringde K upp spaningsledningen på mordnatten och erbjöd sin och sina piketkamraters hjälp trots att de inte var i tjänst. Det var också K som enligt Holmer var den som på förmiddagen efter mordet såg till att avspärrningen på mordplatsen gjorde större så att man kunde leta efter mordkulan. Ö hade 4 dagar före mordet, den 24 februari, drabbats av brusten blindtarm och tagits in på sjukhus. I lunchtid på morddagen den 28 lämnade han sjukhuset trots att läkaren avrådde. Han hade sen enligt egen uppgift några kollegor hemma hos sig på eftermiddagen och var ensam hemma hela kvällen i dåligt skick. Efter mordet var han sjukskriven en månad i sviterna efter blindtarmsoperationen. Det kom tidigt in flera tips om Ö till mordutredarna. Bland annat från en mäklare som berättade om Ös palmefientliga utbrott. En kriminalinspektör på Säpo höll den 26 augusti ett 10 minuter långt förhör med Ö. När han då kom med den här uppgiften om sin operation och så sjukhusvistelse. Då, som jag minns det idag, så gjorde det att det blev ingen vidare utredning. För han nämnde ju sen några personer som skulle kunna intyga hur dålig han var, men du hörde aldrig dem. Nej, det gjordes inte. Byråchefen vid Säpo, PGNS, lämnade över ärendet till Hans Holmer som avskrev det. Trots att Ö alltså varit ensam hemma på kvällen sades det utåt att han hade alibi. Senare på hösten fick Ös och Gs nystartade företag stora beställningar från Hans Holmer. K hade hand om inköpen för Holmers räkning. Det var bland annat vapen, walkie-talkies och pansarglas för över 1 miljon kronor. Det ingick också kroppsskyddsvästar till livvakterna och till hela spaningsledningen, inklusive Hans Holmer. När Riksrevisionsverket senare granskade de här inköpen fann man att alla regler överträtts och att det måste dock anses som anmärkningsvärt att en statlig myndighet anskaffar utrustning för sammanlagt 1 200 000 kronor från ett företag som delägs av en tidigare anställd, utan vare sig anbudsförfarande, beställningar eller annan redovisning som visar skälen till respektive inköp. När Hans Holmer lät Ö installera pansarglas i Palmerummet var det till exempel utan att någon på inköps- eller förvaltningssidan hos polisen fick veta om det. Beställningarna var en välkommen start för Strateg Protektor. Företaget fick senare leverera säkerhetsutrustning till bland annat sydafrikanska legationen och till Rosenbad. Hans Holmer har avböjt att svara på våra frågor. Tips om Ö och kretsen kring honom kom till mordutredningen både utifrån och från polisbefäl, men de har inte följts upp. Vilken egenskap är viktigast för dig och för kommissionens ledamöter när ni går in i det här jobbet? Det är att arbeta med förtroende. Att omvärlden uppfattar det här som seriöst och förtroendefullt. Krävs det nyfikenhet? Ja, nej, självklart. Det gör det naturligtvis. Misstänksamhet? Ja, i viss mån. Och med misstänksamhet menar att man inte lämnar någonting åt sidan som kan vara betydelse. Fantasi? Ja, troligtvis också. Att kunna tänka sig även det otänkbara? Även det otänkbara kan vara tänkbart. Och mod? Ja, nu måste du utveckla vad du menar med mod. Att våga säga till om ni upptäcker det otänkbara? Jaha, det vågar jag hävda bestämt.